Heja, heja Gripen, vi fixar allt som en dans. Heja, heja Gripen, och det har ingen chans. Heja, heja Gripen. Vi lever! Hipp hipp! Hurra! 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 Here we go!
Amerika vi vill se. Hej! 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 Väldigt bra! Tack killar! Ni är Mårten nu! Tillbaka i bandyns finrum tack vare ett härligt val. Denna gången har bandyns ekonominämnd inget val. Spel högsta serien efter en härlig svit. GP i Trollhättan ett smak av elit. Stort grattis Trollhättan stad! Vi är Gripen Trollhättan, alle! Alle! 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 Dubbel upp då! Kommer du med? Dubbel upp då! Bara för idag då! Okej.